Öppna för att se. Oh la la. Man får massa pommes. Är de mjuka eller? Är de okej? Mm, jag vill lite, men det är fett goda. Åh, det är fett. Vad har jag? Tråkigt bara pommes. Men, ändå. Det är riktigt goda. Har du tjock i Sverige? Ja. Men det är bra. Har vit lök på det? Alltså, jag älskar vit lök. Det där vill jag ha lite på mig. Kommer det inte ut eller? Jo. Jag vill lägga lite på mig i också. En ny grej jag vill göra. Ja, det är jättegott. Det har vi gjort. Alltid gjort. Allt ramlar. Oh la la, det ser gott ut. Är det pickles också? Filma inte den här tjockisen just nu. Jag filmar det som gör tjockisen till tjockis. Netflix and chill. Okej, okay, jag kan inte play. Jag kan. Okej, okay, enjoy, okej? Okay? Hejdå.